Okej, en ny gitarrlektion. Och den här gången blir det Björn Afzelius, en kungens man. Och den här delen täcker introt, så vi kör igång med det. Introt går ungefär så här. Någonting åt det hållet i alla fall. Och hur spelar vi det här? Jo, räknat nerifrån då, tunnaste strängen, sträng nummer 1. Så, på sjunde bandet, femte strängen, ett slag. Och ner till nionde bandet, ett slag. Tionde bandet, ett slag. Hoppar upp till fjärde strängen och spelar nionde bandet, ett slag. Sjunde bandet, ett slag. Hoppar tillbaka till tionde bandet, femte strängen. Ett slag på tionde. Ett slag på nionde. Ett slag på tionde. Och sen går vi upp till sjunde. Då har vi första lilla delen, kan man säga. Och sen spelar vi på tredje strängen. Nionde bandet, ett slag. Sjunde bandet, ett slag. Går till fjärde strängen och spelar tionde bandet. Nionde bandet. Sjunde bandet. Hoppar ner på femte strängen och spelar tionde bandet. Går upp igen till fjärde strängen, sjunde bandet. Nionde bandet. Sjunde bandet. Hoppar tillbaka till femte strängen och spelar tionde bandet, nionde bandet. Går över och spelar på sjätte strängen, tionde bandet. Och upp och spelar sjunde bandet, femte strängen. Och där kan man spela, så är ju intro slut, sen två slag. För det är ungefär den rytmen hela låten går i. Så där har vi introt. Okej, då kör vi andra delen av Afzelius, en kungens man. Och ackorden vi behöver är ett E-moll, ett G, ett D, ett A, C, ett A-moll och ett H eller B. Och det tar vi genom att ta ett A-ackord i fjärde bandet och så lägger vi barré över andra bandet. Där har vi H eller B. Och kompet i den här låten är börja med ett rakt slag över alla strängar som ska ingå i ackordet. Och sen två stötar på bastonen. Så ungefär. Så att varje gång man byter ackord eller börjar om på samma så är det ett slag över alla strängar och sen två små, lite lösare slag. Och inte över alla strängar. Och sen byter man till nästa. Och och lyssnar på lite inspelning och så från den här låten så vill han gärna köra när jag kör introt som man lägger på det här. Så han lägger till ner, upp, ner och sen fortsätter samma takt. Och introt har vi ju gått igenom, så när man kommer från det introt så kan man köra bara två, eller om man vill, två eller tre takter i e-moll. Och lägga in ner, upp, ner, om man tycker att det... Afzelius körde ju så vill man få den så lik honom som möjligt så kan man lägga till det. Annars två takter i e-moll och sen gå in i låten som också börjar på ett e-moll. Så det om ackorden och
komprytmen. Mellanspelen, mellan låt, eller mellan verserna kan man ligga på ett E-moll. Har man två gitarrer så kan man spela samma melodi som man spelar på i introt i mellanverserna. Annars kan man ligga på ett E-moll och nöta bara. Så ungefär så är väl låten. Jag har sett lite olika varianter på hur man spelar intro om man inte har det här introt som vi spelar utan bara med ackord och så. Men jag tycker att med det introt, ligga på E-moll ett par takter och sen köra igång, funkar bra. Funkar bra att ligga på E-moll emellan mellan verserna också när man bara sitter själv så här. Blir lite enklare också. Så att jag tror vi nöjer oss så. Hoppas att det hjälper, som vanligt. Okej, okay. Hörs. Okej, det blev ett litet kort tillägg på En kungens man. Vi körde det här kompet och det funkar inte att köra det genom hela verserna. Utan framförallt i slutet av versen, sista raden i varje vers, då går det ganska fort. Det är många byten. Så att där hinner man bara spela ett eller två slag per akord. Så att det blir bara ett nedåtslag eller två nedåtslag, så måste man byta akord. Så att det där får man känna in lite. Det är jättesvårt att visa exakt hur många slag det ska vara på varje akord. Och det är lite hur man väljer att betona, hur man väljer att sjunga och sådär. Så att men ett litet tillägg där i alla fall, att sitt inte och försök nöta och inte få in det här att man får in ett helt komp, tre slag på varje ackord, för det får man inte. Utan vissa ackord, och framförallt i slutet av varje vers, så går det mycket snabbare. Så att då får man bara med ett eller två slag per ackord. Lyssna gärna på originalet så klarar det. Okej, kanon. Hörs.